vad kan han göra nu, Tobbe? Och vad kan hela Team X Racing göra? Börjar snyggt också. Ja, börjar läcket men klarar Tobbe Trollkarl. Han trollar till en sjua, kan han göra det igen? Ja, nu håller vi alla tummar som vi har i händerna. Jag har mina mitt i handen så det är lätt att hålla dem. Ja, det här var här. Ja, vilken avslutning på en sån här underbar EDPS-dag på Emmaboda flygbana. Jag längtar redan nu till Bilsport Action Meet, trots att halva sommaren har passerat och vi kommer dit. Men jag längtar dit. Ja, jag gör det med. Jag har inte fått nog. Alltså, nu kommer ändå snabbare bilar. De har ordning på bilarna. Ja. Det är lite lätt upphetsat. Ja, det är det. Tobias Johansson, Team X Racing. Ja, där knapparna på knapparna. 7 sekunder knappen. Ja, han har en sån på smällpanelen. Ja. 7 sekunders knappen. Han hittade inte den förut. Kom igen då, får vi en rökarrepa. Rökarrepa. Han blir inte nervös, Tobbe, heller. Nej, han kör inte antibilar. Nej, och dessutom är han så rutinerad. Putsar till lite till. Det är det PS-rekord i Emmaboda.